Här då så ska jag hitta ett tal p och q som gör att linjerna har gemensam skärningspunkt med y-axeln. Och Då tittar vi på de här båda linjerna och så skriver jag så här. Vid skärning med y-axeln är x Värdet 0. För det är det som jag använder. Och då tar jag och stoppar in x-värdet 0 här, och så ser vi vad som händer med den här första linjen. px minus 5y plus 6 lika med 0, och så skriver jag x lika med 0, ger då. Då får jag. P gånger 0 minus 5y plus 6 ska vara lika med 0 här. Och det här gör ju det att vi kan lösa ut vad y-värdet måste vara. Vi får alltså att 5y plus 6 är lika med 0. Adderar 5y på båda sidor så får jag att 6 är lika med 5 stycken y. Jag delar med 5 på båda sidor. Så får jag att y är lika med 6 femtedelar. Så 6 femtedelar här. Där har jag att x är lika med y. Så här har vi skärningen med y-axeln för den här linjen. Och då ska ju den andra linjen ha samma skärningspunkt då. Så x lika med 0 ger skärning. 6 femtedelar är lika med y då. Så det vi gör här då, är att vi gör samma sak. Vi stoppar in. Vi skriver först 3x plus 2y. Plus q lika med 0. Så x lika med 0 och y lika med 6 femtedelar. ger då. Sätter vi in en 0 här, det blir 3 gånger 0. Plus 2 gånger 6 femtedelar. Plus q är lika med 0. Så 2 gånger det här tillsammans med Q ska bli 0 för 3 gånger 0 är 0. 2 gånger 6 det här blir 12 femtedelar plus Q är lika med 0. Jag tar och subtraherar 12 femtedelar på båda sidor så får jag att Q är lika med 12 femtedelar. Så här så får jag fram att Q måste vara 12 femtedelar. Men eftersom att jag multiplicerar här P1 med 0 så kan jag faktiskt välja P1 väldigt, väldigt fritt. Det enda som jag bör se till det är att P1 inte gör så att de här båda linjerna blir lika stora. Så att jag ska inte ställa till det på något sånt sätt. Men i det här fallet så kan vi skriva då svar här. P är lika med... Och så sen så väljer jag bara något tal här, P. Om vi väljer siffran 1 här. Så får vi 1 och så väljer jag och Q en lika med 12 femtedelar. Sådär! Och varför valde jag nu p till 1 och inte till någonting annat? Jo, jag tänkte här då att om jag sätter en etta här så får jag 1x och här ser jag 3x. Om jag multiplicerar den här med 3 så ska inte alla de här siffrorna läggas ihop och bli likadana. Den där siffran får inte vara lika med den. Den får inte vara lika med den och den får inte vara lika med den. Och Om jag sätter en etta här så 1 gånger 3 det blir 3x men då får jag minus 5y gånger 3 och det är ju inte 2 utan det blir ju 3 gånger 5 det är minus 15y och då vet jag okej okay, den linjen och den linjen det är inte samma linje så då kan jag lugnt sätta en etta här. Så. Sådär!